Matte 3, bort 4, pass nummer 4. Att skissa grafer. Och just det, att skissa grafer, just det vi ska koncentrera oss på nu. Vi vill inte ha någon perfekt bild, utan vi vill ha en grov översikt om hur grafen kommer att se ut. Med vissa intressanta värden inprickade. Och till den här filmen så tänker jag köra med den här funktionen. Alltså minus x kub plus 3x kvadrat plus 2x minus 1. Så det är den vi kommer att titta på genom hela filmen här. Och om man känner sina polynomfunktioner så vet man att den här kommer att se ut ungefär så här när vi ritar upp den. Eftersom det är en minus x kub. Men för att vara lite mer specifik så skulle vi kanske vilja veta åtminstone var är den punkten och var är den punkten när vi skissar upp. För att vad som är så speciellt med de här då? Jo, de är extrempunkter. Och ofta så är det man ser på en gång när man ser en graf. Det är bergen och dalarna som man ser. Och varför de här är intressant ur kurvskissnings perspektivet då? Jo, för att de kommer att dela upp den här kurvan i olika intervall. För om vi tittar i det här intervallet så ser jag att derivatan kommer att vara negativ hela tiden. Jag ska rita ett snyggare pilar också. Sen kommer det en extrem punkt och då kommer ju derivatan att byta tecken efter den. Eller oftast att byta tecken efter den. Så här kommer den att vara positiv istället. Och så sen kommer vi till nästa extrem punkt. Och efter den kommer derivatan återigen att vara negativ. Så det ni ser är att extrempunkterna, de är intressanta för de gör att kurvan ändrar utseende före och efter dem. Så då ska vi se, kan komma åt. Och ja, varför extrempunkterna är intressanta? Jo, just precis för att de... det är där som kurvan ändrar utseende mestadels. Så kan vi se, hitta extrempunkter precis som tidigare. För att hitta dem, derivera och sätt lika med 0. Och deriverar den här funktionen nu så kommer den att bli minus 3x kvadrat plus 6x plus 2. Och nu sätter vi allt det där lika med 0. Det vill säga den biten. Så minus 3x kvadrat plus 6x plus 2 lika med 0. Byter vi tecken på alla termer för att bli av med det minustecknet. Då har vi 3x kvadrat. Borde rimligt bli minus 6x minus 2 lika med 0. Och så dividerar vi med 3 överallt för att bli av med den här trean. Då kommer vi att få x kvadrat minus 2x minus 2 tredjedelar är lika med 0. Och det här är en helt vanlig andra grader. Allt kan man använda pekformen. Så x kommer att bli 1, det vill säga minus 2 delat på minus minus 2 delat på 2, vilket blir 1. Plus minus roten ur den där i kvadrat, som är 1. Och så sen den där med bytt tecken, det vill säga plus 2 tredjedelar. Och den här är inte alltför trivial att ta i huvudet, så jag har faktiskt förberett mig. Och kommer fram till att den ena roten blir ungefär minus 0,3. Och den andra roten blir ungefär 2,3. Och alltså om vi går tillbaka och tittar på den här. Där kommer vi minus 0,3 på x-axeln. Och den här kommer att ha 2,3 på x-axeln. Så då ska vi se. Här har jag dessutom gjort
en koordinatsystem och så sen en tabell för våran för att få det lite strukturerat här. Men vi vet att minus 0,3 då var derivatan 0 och när x var 2,3 så var derivatan också 0. Och då skulle vi kunna stoppa in värdena på värdena för x så vi ser ungefär vad man för värden i. Och ett ögonblick ska vi se. För minus 0,3 så kommer x ha värdet minus 1,3. Ett ögonblick ska jag bara kontrollera. Och det verkar stämma. Så ska vi se. Och när x var 2,3 har jag fått y-värdet till 7,3. Alltså när x är 0,3 ungefär så kommer y av värdet minus 1,3. Och kan jag sätta det ungefär där. Jag ska markera det med rött faktiskt. Alltså där så kommer den extrempunkten att hitta. Sen har vi då x är 2,3 så kommer extremvärdet att vara, eller kommer y ha värdet 7,3 ungefär. Och det som är intressant i de här punkterna kommer vara att lutningen här kommer att vara 0. Just eftersom de är extrempunkter. Så då kan vi ta och kolla hur hur kommer lutningen att se ut mellan dem? Alltså där och där och där. Och då är det så att då kan vi bara ta något värde mellan de här och se vad som helt enkelt se vad derivatan kommer få för värde där. Och här emellan skulle jag föreslå att vi kör när x är lika med 0 eftersom det blir enklast. Ska vi se vad derivatan hade för uttryck. Den hade så där. Och när x är 0 så kommer derivatan ha värdet 2, det vill säga positivt. Troligt för att mellan den punkten och den punkten så kommer derivatan att vara stigande. Eller kurvan kommer att vara stigande, alltså derivatan kommer att se ut ungefär så där. Alltså positiv derivata hela tiden. Och om vi nu ska titta här så kan vi bara välja något värde som är mindre än minus 0,3. Säg minus 1. Så om vi stoppar in det så får vi minus 3. Minus 3. Minus 6 kommer minus 9. Och så plus 2 kommer vi hamna på minus 7. Men det intressanta där var att den kommer att vara negativ. Och för att komma fram till den här kan vi stoppa in något värde som är större än 2,3. Säg 3. Då kommer vi få minus 27 plus 18 plus 2. Alltså minus 27 plus 20 som är minus 7. Och det vill säga negativt. Så på den här sidan så vet vi att kurvan kommer att vara avtagande. Och på den här sidan så kommer den också vara avtagande. Skulle kunna ta och rita det där minustecknet leder till den där lutningen. Det där plustecknet där leder till den lutningen. Och det här minustecknet leder till den lutningen. Så här har vi våran grova skiss för funktionen, vad det nu var. Minus x upp till 3 plus 3x kvadrat plus 2x minus 1. Och sen
är ganska bra och kontrollera att den överensstämmer någorlunda med seriöst ritade grafer. Typ på räknan eller i fotplåt. Och så här såg den ut på fotplåt. Vilket stämde ganska bra överens. Så det var allt för den här gången.